Oj, halkigt. Deluxe. Noga. In i knät. Nu! Högerstängarna. Varsågod. Fokus. Bra, Sara. Jättebra. Det fixar du. Hela vägen. Ja, det är bra ändå. Håll vi ner ytterarmen i brösthöjd. Så vi inte blir så högt. Och så vinklar vi. Nu! Bra. In i knä tidigare. Nu! Ja. Snyggt. Vinkla in knä nu! Ett tryck, en vinkel. Så slipper du dubbelsväng. Kom igen. Ett tryck, en vinkel. Nu! Varsågod, Frode. Bra, Sara. Min Asterix. Hela vägen ner nu. Hela vägen ner. Julia, lugn och fin med ytterarm. Och driv på en plats.